du kör. Ja, nu står vi här med en projektor som kommer vara med i utställningen. Och ovanpå projektorn så finns det ett, vadå, Oskar? Jo, det är egentligen ett kamerahuvud som man använder för att göra typ panoramafotograferingar och liknande. Så det går ju att justera väldigt exakt. Som är ju bra då om man ska göra projection mapping-varianter eller där man behöver kunna synka ihop projektorer sida vid sida med varandra och stitcha upp bilden, så kan det vara bra med sådana här fästen. Traditionella projektorfästen där det är ofta en liten kulled som man ska rikta in projektorn, och så drar man åt kulleden och när man drar åt så flyttar den sig lite och då har man tappat fokusen eller inställningen. Kan du visa lite hur den fungerar? Ja, precis. Jag kan börja med att visa. Eftersom det är ett kamerahuvud så har den en sån här snabb fäste. Så. Det här är ju den plattan som man egentligen sätter på en kamera. Den har vi nu monterat på en aluminiumplåt som sitter skruvad i projektorn. Det har ju den fördelen att man kan ta loss projektorn väldigt snabbt. Och när man sätter tillbaka den så har den exakt samma inställningar som den hade innan, ifall man behöver byta lampa eller liknande. Eller att det är en mobilutställning som flyttas på ofta. Den krokar man i där och snäpper till och sen så kan man dra åt spaken här lite grann. Sen då har den då tre rattar. Och det är så att man kan ställa in den i alla leder. Genom att vrida på den ratten kan du justera lutningen i sidled. Jag kan justera hur den är vriden, även om det är lite svårt att komma åt här. Det där är vinkeln upp och ner. Och sen kan jag justera hur den vrids då. Och det är otroligt stabila fästen. Det är inget glapp i dem överhuvudtaget. De är förstås rätt dyra. Kostar väl runt 2000 plus moms. Men i sådana här sammanhang så kan det vara väl investerade pengar. Man vet att det sitter där det sitter.